Hejsan svejsan och varmt välkomna till årets första runda av Creative Destruction här på Rickeboy. Hoppas att du har en alldeles fantastiskt trevlig tisdag idag när jag kör lite Creative Destruction. Vi väntar en stund tror jag innan vi hoppar. Legend has it that Aurora Valley has been silently guarded. Vi åker tills vi kommer till snön här. Då hoppar vi faktiskt, tror jag. Tjoff, nu åker vi. Så ska vi försöka ta oss till snön, snöbiomen här. Och hoppas att vi kan landa där och hitta någonting trevligt åt oss. Men ja, som sagt, varmt välkomna till årets första runda av Creative Destruction. Så här tisdagen den 16 februari, ifall du tittar på videon när den kommer ut. Säsong 15 har kört igång nu, uppenbarligen, av Creative Destruction. Vad det innebär så är lite oklart, för att det vet inte jag riktigt. Men jag märkte det nu när jag startade spelet, att det är... Oj, jag vet inte varför det laggar. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt för det. Ja, som sagt. Säsong 15 har kört igång, men jag är lite osäker på vad det innebär. 5 bandage har vi, och så har vi en pistol. Finns det någonting mera här? Det måste det ju nästan göra. Vi springer hit. Här fanns det ingenting, och då river vi istället. Det är liksom så jag jobbar. Om det inte finns någonting åt mig så ska jag i alla fall få lite råmaterial att bygga av. Om vi inte har någon annan nytta. Men det borde ju nog... Det fanns någonting där på verandan, eller vad vi ska säga. Men jag vet inte vad det är för någonting, så jag tror nästan att jag låter det vara. Vi ska titta lite vad det kan vara för någonting. Eller, det är en present. Vi testar se om vi kan öppna den, kanske. Det gör vi. Eller va? Golden bottoms. Nej, det var ett par nya byxor. Nej, men så trevligt. Nu är vi trendigast i världen. Vi som sätter trenden här. Men ja, då har vi lite grejer och sånt. Så nu är vi redo att slåss och vinna förhoppningsvis också. Även fast det är ganska svårt. Här finns väl ingenting för oss. Nej, tyvärr inte. Men ja, det är ganska länge sedan. Det är cirka 3 månader sedan jag senast spelade Creative Destruction. Så ha det i åtanke nu, kära tittare, att jag är lite ringrostig när det kommer till att försvara mig. Men jag ska göra mitt bästa. Trots att det är relativt länge sedan. Hur? Finns det någonting? Här finns någonting. Är det något nytt vapen? Nu fick vi en hjälm också. Det är bra att ha när skotten... När kulorna viner omkring oss. Så det är bra att vi kan... Ja, någonting att försvara oss, eller att skydda oss med. Jag tänkte säga försvara oss med. Ja, vi kan ju alltid ta av oss hjälmen och kasta den på någon, men jag vet inte riktigt hur effektivt det är. Vart vill vi? Var är vår shrink point, eller shrink zone? Vi är innanför vår comfort zone, så det är lugnt och bra. Glad har dödat virus. Det är bra. Lite roligt där. Kan jag ta den här? Hjälp! Viner kulor om mig. Bort med... Nej! Jag... Nej! E menade jag. Det var E jag skulle ha och jag råkade klicka på S. Haha! Jag fick dig! Nu är du inte så kaxig längre, för nu är du väldigt död. Oj, där kommer en ny istället. Som är kaxig. Men den ska jag också få. Hoppas jag. Det kan hända att jag måste lägga ut lite mera. Skydda mig här. Och E. Nu är du också död. Jag vet faktiskt inte, kära tittare, varför det laggar så mycket. Jag vet inte om det är min internetuppkoppling eller ifall det är spelet som sådant som laggar.
Nu ska vi se. Hur ska vi ta oss upp och hämta dina grejer då? Hjälp. Jag vill få... Nähä. Ja, då får vi riva stället då. Alla sätt är bra utom de dåliga. Och... Bandage har vi så vi står härliga till. Finns det något bandage här borta också? Så kan vi kela det. V. Nej. Det var kanske inte V som jag vill ha. Jag skulle vilja ha... Jag vet... Okej, det föll ner. Vad bra. Tack så mycket. Nu har jag 15 bandage. Nu har jag det maximala antalet bandage som jag kan bära med mig. Men kanske jag borde hila lite. Det ska jag nog göra. Så kan jag ta ett till i alla fall. Jag har 96 i hälsa, så jag är någorlunda. Jag mår någorlunda bra, men man kan ju alltid må bättre. Men nu kan jag inte må mera. Jag kan inte ha mera. Och nu har jag, okej, nu har jag 15 bandage i mitt inventory också. Så nu är jag, nu mår jag toppen, så att säga. Den här elitmedicinen vet jag inte riktigt vad den är för någonting. Men vi behåller den, den får hänga med. Det var det jag tänkte fråga när jag blev attackerad. Om man skulle ta den här fräsiga kärran och sticka. Det gör vi. Eller? Oj. Vart vill vi åka? Det vet man inte riktigt. Styr den lite hur den vill den här, eller? Nej, alltså. Amatörer. Nej, men... Alltså, jag blev inte klok på bilkörandet. Bilen hade en vilja och jag hade en annan. Så jag tror att vi överger bilen där. Och så tar vi och beger oss med våra apostlahästar istället. Vidare på vår resa. Här genom livet. Vi är fortfarande i mitten av vår komfortzon, så det är lugnt. Och vapen har vi. Byggblock har vi också relativt mycket. Men jag som sagt, kära tittare, jag vet inte varför det laggar, om det är min internetuppkoppling eller ifall det bara är... Nu skjuter man. Eller ifall det är spelet som sådant. Där är någon. Oj, oj, oj. Bygg, gubbe. Nu viner det kulor omgivet. Nu ska du få dig igen så du står härlig till. Fick jag dig? Nej, det fick jag inte. Önsketänkande. Det var önsketänkande från min sida att jag skulle få dig. Nu skjuter vi dig. Och nu fick jag dig också, haha. Jag blir lagom kaxig när jag har lyckats strepa någon. Och det är bra. Och hur sjutton ska jag komma upp? Just det där, det visar ju till höger hur man kan bygga. Det är C som jag alltid har velat ha. Och jag tänkte försöka med W, men det var inte rätt. Här ska vi se. Nu måste vi nog hila mycket. För att nu har vi förlorat halva vårt liv. Under tiden som jag har blivit attackerad av den där typen. Och nu kommer någon mer. Och vill skjuta mig sönder och samman. Det kan man försöka med. Ja. En sak kan jag lova dig, kära motståndare. Jag ska försvara mig så mycket jag bara kan. Om jag sen mot förmodan ger upp, så då får du känna dig glad för att du har... Var är du ens? Då kan du känna dig glad för att du har drept mig. Men jag ska göra mitt bästa för att försvara mig. Eftersom jag är rädd om det lilla liv som jag har. Fastän det inte är särskilt mycket att hänga i julgranen, men ändå är jag rädd om mitt liv. Nej, men ja. Alltså den där elitmedicinen, den fattar jag mig inte på. Så den tar vi nu. Och så kan vi lägga ett vapen istället i slotten. Så där, nu har vi. Jag tyckte just att jag såg att någon var här. Det visade steg nyss, men
Det verkar lugnt, så vi beger oss neråt. 23 spelare är kvar för övrigt nu. Men jag har varit så upptagen av att bli attackerad att jag inte har haft tid att se vem eller oj, hur många som lever. Nu du, ska du inte komma här och tro att du är någon. Vart försvann du? Där är du. Vad är det jag ska ha? Det är det där. Dog hen? Putt. Det där var inget vidare vapen. Vill jag passa på att meddela. Putt. Ingenting som vi tycker om här på Rickeboy. Nej! Slut på ammo och suck. Snälla någon, hjälp oss fort. Och nu är den också slut på ammo. Tur att jag har ett vapen till. Men sen så blir det jobbigt. Haha. Oh. Det var på håret, för nu har jag slut på ammunition. Men nu har jag ammunition. Tack så mycket. Äntligen. Nu kommer någon från ett annat håll och försöker. Eller? Jag tyckte jag såg. Pistolskott. Men det där var faktiskt väldigt nära, måste jag säga. Hör ni, kära tittare. För att, som ni såg, så fick jag slut på skott på alla mina vapen. Så jag hade nog tur nu när jag lyckades drepa min motståndare med bara få skott kvar. Ska vi hela upp oss riktigt ordentligt nu så vi blir en riktig stark individ här. Vi har ju alla förutsättningar för att göra det, så då gör vi det också. Alltså pulsen, den är hög. Det vill jag bara passa på att meddela så här. Oj, nu. Hjälp. Nu är vi inne i stormen. Nu måste vi springa. För att vi inte ska dö på kuppen. Det skulle bli jobbigt. Vi lever och har hälsan. Hur mycket byggblock har vi? Vi har 500. Okej, så det är lugnt. Vi behöver inte samla fler sådana. Och det är bara 9 spelare kvar som lever. Och sedan så... Ja, jag har i alla fall eliminerat 4 stycken. Så det får jag vara nöjd med. Fastän jag skulle dö nu på kuppen så får jag ändå vara nöjd med att jag har lyckats ta livet av så många som jag faktiskt har tagit livet av. Trots att det är relativt länge sedan jag senast spelade Creative Destruction så har jag haft en riktigt... Nu ser jag pistolskott. Så då bygger vi en vägg. Trump-inspirerade som vi är här på Rickeboy. Främlingsfientliga och allt sådant. Jag tyckte jag såg ett pistolskott. Eller är det bara jag som är nojig? Jag låter det förbli osagt. Faktiskt. Jag tyckte att jag såg ett... Eller kanske det är den där röda... Där kommer någon. Viktig Petter. Putt. Och det här putt-putt-putt-vapnet. Oj! Nej! Bygg en vägg. Nu bygger vi allt vad vi hinner här. För att det är lite så vi jobbar. Nu har vi slut på ammunition i det där vapnet också. Suck! Och nu måste vi ha... Oj, är du här? Nu har vi slut på ammunition, förstår du. Nu blir det jobbigt. Nu måste vi nästan springa någonstans. Alltså vad konstigt, kära tittare, att vi har... Att vi lyckas få slut på ammunition. Hela tiden, på alla våra vapen. Alltså det här är ju löjligt. Och det vill jag meddela åt folk. Det här är löjligt. Men vi klarade oss från den där situationen i alla fall.
Men det viner kulor om mig fortfarande. Jag hoppas att jag kan gå in hit och hit. Men du, det där var en skamvrå. Där ska vi inte vara. Det har vi inte tid med. Vi måste hitta oss ett vapen och det snabbt. För att nu går det åt pipsvängen annars. Och det vill jag inte vara med om. Hjälp. Någon vänlig själ. Nu lever vi i en karrig situation. Och nu håller vi på att dö också. Nu måste vi hila snabbt. Så att vi inte dör i stormen. Under tiden som vi ska försöka hitta ett vapen. Man kan ju anta i alla fall att det är tomt på vapen här. Att någon har varit här och länsat. Lite... En väst fick vi i alla fall. Men det var inte så mycket för omvärlden. Att hurra för. Vi måste i alla fall ta oss ut ur vår shrinkzone. Så kan vi sedan... försöka hitta vapen på annat ställe. För att det här är ju löjligt, kära tittare. Oj, snälla. Raska på nu, gubbe. Nu har vi bråttom. Vi måste ut ur shrinkzonen. Varför går du så långsamt? Ja, nu så. Nu snackar vi. Kan man hitta något vapen här kanske? För som sagt, alltså det här är ju löjligt. Nu är det någon som... Hur ska jag klara mig ur den här situationen? C kan man göra. Så bygger man sig upp i karriären. Och så föll man ner och så bröt man lårbenshalsen. Sådär ja. Nu du ska vi ändra på reglerna lite, gubbe. För att nu har jag gått och fått vapen. Och då ska jag också använda... Oj. Använda mig åt dem. Nu ska du inte komma här och grela med mig. För att jag... Jag har en teori. Om jag lyckas hitta de rätta tangenterna. Så ska jag visa dig vad jag kan. Vilket inte vill säga mycket. Men jag gör mitt bästa. Det där vapnet, var det slut eller va? Och nu var det där, nej men suck. Alltså det här var ju löjligt, kära tittare. Tio stycken skott. Men det räcker inte långt, men vi kanske skulle kunna lyckas ta koll på dig. Nej, tveksamt. Nej, där dog vi. Nåja, GG måste vi väl ändå passa på att säga, för det där var en riktigt... Aj, det var inte den där som jag sköt på kanske, som sköt mig. Eller? Nej, det var det inte. Säkert. Det var någon annan som var och sköt mig. Det var därför som... Ja, ja, okej. Men det hade i och för sig lika snabbt kunnat vara den där personen som jag sköt på som sköt på mig också. Men jag tror nästan att det var en annan. För den här personen som sköt på mig så verkade vara på marken. Men nåja, kära tittare. Alltså jag måste säga att jag är riktigt nöjd med hur länge jag lyckades stå emot där. Trots att jag inte hade ett endaste vapen. Eller, jag hade vapen men jag hade inga skott, ska vi säga. Season 2 level. Här har vi fått... Är det här allt som vi har klarat idag? Eller? Vet inte. Kanske. Mycket möjligt. Nu vill vi inte vara fast i den där menyn längre. Bort. Nej, tack. Vi vill inte ha flera sådana där. Men som sagt, kära tittare, jag är riktigt nöjd med dagens match. Jag hamnade på en fin tredje plats. Och jag är glad också att jag lyckades klara mig. Alltså jag trodde nog nästan att just där när jag
blev utan skott första gången så tänkte jag, okej, nu är det nog kört, kära tittare. Nu får vi nog hälsa hem. Men jag lyckades på något konstigt sätt ta mig därifrån och överleva. Men tydligen så var det alltså någon som sköt mig i ryggen och jag sköt på en annan. Och hade fullt upp med att försöka få livet av den med mina få skott. Så det alltså det känns väldigt, väldigt, vad ska man säga, konstigt att man... Jag hade fullt med bandage, men idag så var det skotten som saknades. Så det kändes som att jag ständigt var utan skott. Fastän jag tyckte att jag försökte hitta och fylla på. Men jag har för mig att jag aldrig har varit med om något liknande tidigare. Att jag... Okej, visst, jag har ju varit utan skott i ett vapen. Men att jag har varit utan skott i alla vapen samtidigt. Så det känns nog ganska konstigt, måste jag säga. Men som sagt, jag är ändå nöjd med att jag klarade mig så pass långt som jag faktiskt gjorde i dagens match. Trots att det är nästan 3 månader sedan jag senast spelade Creative Destruction. Jag tror faktiskt att vi tar och avslutar här nu, kära tittare. För att vi har spelat i lite över 20 minuter. Så att om jag skulle ta en match till så tror jag att den kan bli... Att den här videon kan bli uppemot 40 minuter så att då blir den nog kanske lite i längre laget. Så vi tar och avslutar för idag här och nu. Jag ber att tacka så mycket för att ni har tittat. Ni får väldigt, väldigt gärna lämna en kommentar, gilla, dela och prenumerera. Och sedan vill jag passa på att påminna er allihopa om att vi kommer att träffas igen nu på fredag den 19 februari 2021. Och på fredag står det nu faktiskt, kära tittare, i mitt schema att vi ska ta och hoppa upp i lastbilshytten och bege oss från Linköping där vi senast stannade vår Iveco och vi ska fortsätta vår resa ner mot vårt garage i Mannheim. Så att lite sånt väntar alltså på min YouTube-kanal nu på fredag den 19 februari. Och precis som alla gamla tittare vet, men som jag kan berätta också åt de nya tittarna, så kommer videon upp klockan 14.00 i Sverige och 15.00 i Finland. Ha en fortsatt trevlig vecka så kommer vi att träffas igen, alltså nu på fredag, klockan 14.00 i Sverige och 15.00 i Finland. Ha det så bra, tack för idag, tjeniksen och hejdå!